Jordens ödlor kan komma att utplånas i framtiden på grund av den globala uppvärmningen. Ja, det varnar forskare nu om. När temperaturen stiger över en viss nivå kan... tillgängliga tiden för födosök minskar med mer än 3,85 timmar per dag dör populationen ut. Det visar en ny internationell studie som publiceras i tidskriften Science. Enligt forskarna kan så mycket som en femtedel av alla ödlearter vara utdöda år 2080. Studien anses redan vara den mest oroväckande hittills av alla rapporter om klimatförändringens effekter på växter och djur. Och Redan har många arter av ödlor dött ut visar studien som lätts av forskare vid University of California i USA. På Madagaskar, till exempel, har 21 av alla populationer försvunnit sedan 70-talet. Enligt forskarna går den globala uppvärmningen troligen för fort för att ödlor ska hinna anpassa sig till den.